Och sen finns det en kvinna också som var med och utfodrade alla arbetare här. Hon heter Nicka, tror jag. Mm-hmm. Och hon ska också få namn i en sväng. Det kommer att heta Nicka-svängen. Så att hon är den enda kvinnan som har namngett en kurva här. Och kvinnor som är så kurviga. Oh! Vi har kommit som sagt till Örnesvingen, den klassiska vyn här i Geiranger. Och om ni ser på berget där uppe i Dalsnibba, där är det 1500 meters fri sikt ner till fjorden. Och ja, 1500 meter, det känns som att det är nästan allt i kring här, eller mer. Det är så högt och det är så brant. Och det är så vackert. Thank you.
Här kommer mannen, myten och legenden. Jag får inte filma hans hår idag. Fast du ser ju bra ut. Ja, och jag fick tillbaka drönaren. Jag har inte tappat den. Nej, det är bra. Woohoo! Ja. Ja, men vilket fantastiskt plats på jorden. Ja, det är galet. Jag tror att det är 750 meters höjdskillnad från toppen på Trollstigen som egentligen börjar lite innan här själva turistcentret som är här uppe precis då med restaurangen och så vi är hoppas där. Mm. Det är 11 sådana här hairpin turns eller vad det är. Och varje kurva har fått namn efter förmännen som var med och byggde den här vägen. Ja, det ska på de ju ha faktiskt. 1939 eller sånt där. Eller på 30-talet tror man började bygga vägen. Ja. Och sen finns det en kvinna också som var med och utfodrade alla arbetare här. Hon heter Nicka, tror jag. Mm-hmm. Och hon ska också få namn i en sväng. Det kommer att heta Nicka-svängen. Att hon är den enda kvinnan som har namngett en kurva här. Och kvinnor som är så kurviga. Oh!